Oh no. Go inside, stairs. Dude. Left. He's stairs. Dude, don't backseat. Be quiet. Go on, spot. Fucking drop. You can hack somewhere. Go inside. Secure the biohazard container. Left, left, left. Oh, oh my what god. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Oh nice my flick. Gosh, that freaked, man. Left, left, left. Oh, what the fuck? What the fuck? Missa han det først. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Hör ni om jag tjafs så tänker jag inte muta heller. Ah, Simon. Oh, men, Simon! Simon! Ditt jävla arsle! Du hade världens guldläge, de gick förbi dig. Det var blitz. Jag är klar för dig. Så, vad hör ni med nu? Hör ni med? Ja. Ja, Simon, såg du inte? What the fuck? What the fuck? Oj, oj. Ja, de är här. What the fuck? What the fuck? Mm, tar vi Clash och så byter vi till Cav. Eller byter vi till Kafka för att jävla som är Sharkling? Nej! Nej, ja, men lägg av! Det där var bara sämsta ni kunde göra för er själva. Jävla ruttna pissägg, alltså. What the fuck? What the fuck? Experience. Nej. Ja, men vad bra att du upptäckte det nu när det är casual ändå. Mm. Men det är då man gör roliga och snygga saker. Så Marco, du får spela in om jag gör någonting snyggt. Men nej. Du måste ju späcka dig. Ja. Men jag vill också då, får du, då får du sluta göra sånt där. Jag vill tappa ut, jag ska läsa Reddit för inga roliga att spela med. Men varför gjorde du inget snyggt för? Så. What the fuck? What the fuck? Ska du spara samhället så enormt mycket pengar? Mm. What? What the fuck? Okej, okay, jag är inne. What the fuck? What the fuck? Pinka, pink. Oj! Den där förtjänade inte jag. Oj! Oj, oj, oj. Kolla på den här. Ja, oj. What the fuck? What the fuck? Jaha, vadå för internet? Bahnhof. Mm. Marco? Marco? Ta en längst ner. Marco upptagen med upptäcka objektiv. Japp. Yep. Marco, pajade du min drönare? Vänta, vadå släckt spaning? Ja, det var du! Din jävla fitta! Vi kör inte ranked igen nu, va? Nej. What the fuck? What the fuck? Nej. Nej. Okej, okay, hon fick inte med min pistol. Då är det fan. Vi gör en tactical entry. Nice. Eat this. Eat this. Ja, Marco, jag jobbar med mina gamla kollegor förresten. Jaså? Vem? Ja. Joho Hyvärinen. Åh! Åh! Jag visste inte att... Det är bra! Nej, alltså jag tänkte mer på att jag visste inte att han hade slutat på idnet. Jo, jag är hans safe nu. Nej, men jag känner hans brorsa nej här. Get out! De är som Bill och Bull, de grabbarna. De är polar opposites.
Jo, och nej. Och ITSS, lilla lilla ITSS. Jo, nej. Glöm inte deras mamma, det är bra. Det är bra. Det är bra. What the fuck, what the fuck? Oh. Där borta. Ja, oh, de har plantat där. Det är kom. Ja, jag kommer. Jag disablar. Skydda mig. Jag kan inte. Så fort för fan. Det tänkte de inte till. What the fuck, what the fuck? 10 seconds left. Mm, så här. De är i cigar lunch. Va? Va? Protect the biohazard container. Oj, fick jag två? What the fuck? Nice promise. Vad hände där? What the fuck? What the fuck? Liksom lära mig att plugga och utveckla mig själv, men nu har vi ingen... What the fuck? What the fuck? You're right up. Ja, bra, han boostar sig. Nej. Höger, Alex. Där. Han är där, du såg honom. Höger. Ja, där. Downar honom. Nice! Sista skottet, nice. De har gett också. Nice. What the fuck? What the fuck? Ja, det är den veckan där. Men eftersom han ändå åker hem den dagen så spelar ingen roll. Så. Jag tror att de kommer att klika jävligt mycket. Va? Oh, fuck, bandit. Oh, jag trodde jag sköt dig i huvudet där. What the fuck? Ah, en i trappen. I zigzag-trappen. Där ja. Granaten. Jag tar en del. Nej. Oh, ja. Då hade inte jag det. En liten halvwallbang. Ja, det var snyggt. Ja, men då så. Då blir det en liten... What the fuck? Då hade kameran vid rundade trappen, Alex. Nej. Jag kan ta kameran vid rundade trappen. Ja, du har rundade trappen. Sorry, du levde men... fortfarande. Han är vid rundade trappen. What the fuck? Mm. Nej, men i sådana fall så kommer någon kanal men... med bara bullshit. Okej. Okay. Det är lugnt, man går hem nådes på det. Tack. Oh, håll skjut. Heads, skadad. Kav i köket. Och det är en ekodrönare. Aj, full. Där är han. You're kind of dead. Ah, jag har downad av Kav. Kav är snyggt. Nu kommer eko skjuta på dig. Nej. What the fuck? What the fuck? Marco, han sprintar, han vågar inte spela Resident Evil 2. What the fuck, what the fuck? Jag ska bygga IKEA-möbler imorgon, men imorgon kväll typ. Ja. Yeah. Fan vad nice bygga IKEA-möbler. Oj, oh, va? Snyggt! Såg ni? Kan de spara klipp eller? Men vi såg ju inte hur det gick. Du får trycka nej, på inte heller. Nej, men inte heller, men då kan vi i alla fall bevisa att jag fan haft en kill. Ja. Jag gillar att... Ja, där var... Inte. Ja. Kolla! Jävlar, du bara... What the fuck? What the fuck? Då klickar ni ditt jobb. Här borta. Ash, no. Ash, why? Why would you do that?